Please don't take it from my highway, so the world is shining, but the light ain't gold. Please don't take it from my highway, so. But if you leave it, does it matter when the whole feeling is wrong? When those on top that we're supposed to look up to don't know more about politics than the average pop group? Archbishop said that God was like a metaphor. I wanted to slap that man's face just like a metaphor. Oh.
föddes Jesus Kristus på julafton eller runt julen. Och det är därför man firar det idag. Och detta var så stort hela världen över så att vi till och med idag liksom har ställt in våra klockor efter hur länge sedan det var. Vi räknar våra datum, vi räknar tid och alltihopa efter Kristus. Alltså så stort var det som hände så att det påverkar till och med oss när vi går och lägger oss ikväll. Om vi går och lägger oss halv ett så är det den tiden efter Kristus. Alltså det är bara något alldeles speciellt. Och Jesus han var och han är jordens, världens frälsare. Alla människors räddare. Han endast Jesus har möjlighet att ge liksom ett evigt liv och ge någonting mer än vad denna jorden erbjuder. Det tror jag och det tror vi som kyrka. Witness the call to restore the dream back when preteen said yes sir to poppies. Shall come to life for them if you don't know. Hear the ringing them. You've been invaded by the social fist pick pro. Here to infiltrate your radio and disco. My old people try to barricade. My life be like.